Hello! Välkommen till denna trevliga afton, allihopa. Det är ju mitt på dagen, älskling. Ja, men jag pratar med sån här sektröst nu. För det känns som den framen med våra vita kläder och... Men vita bra kläder, det är så high vibe. Ja, det är höga vibrationer. Mm. Hej och välkommen till en ny video! Tack för att just du är här och tittar och hoppas ni kommer gilla den här videon. Nu ska vi åka och bada i en fors med Osiris. Och Osiris morfar och hennes morbröder. Mm. Så det ska bli jättetrevligt. Mm. Så välkommen. Låt oss åka och bada och njuta. Det vill du vara, Ose. Du älskar att bada, det är så varmt. Nu svalkar den lilla babykroppen. Och glöm inte, om ni gillar den här videon sen, att ge oss tummen upp. Det blir vi superglada för. Och prenumerera. Ja, nu har vi inte fick lampan av det här. Men, ja. Ja, du vill åka och bada nu, Ose. Ja, du bara, pappa, pappa. Okej. Nu är vi ute och... ska gå till den här forsen här ute i den magiska norrbottniska skogen. Mm, vi kallar den forsen för bubbelpoolen. The bubble pool. Ni kommer förstå varför snart. Där är morfar också. Eller inte min morfar, men Siris morfar. Det är min pappa. Hello, hello. Grandpa. Hey, hur känns det att ha titeln morfar också? Det känns varmt. Ja. Solen. Men det är trevligt att vara morfar. Ja. Det är så charmig som man är. Ja, världens charmigaste baby. Du är ju charmigaste babyten i världen. Jäklar. Mm. Det är som en saga liksom. Verkligen. Har du badat i en fors någon gång? Nej. Är du taggad? Ja, det ska bli kul. Ja, det ska bli jättemysigt. Det ska bli jävligt mysigt. Ja. Bada lilla babysen. Bada vi här i forsen. Wow. Trevligt. Ja, nu ska jag åka. Jag älskar det här Instagram-mom. Yeah. Standing in the water. You know it. Multitasking. Kolla vad fint det ser ut här. Kolla framen här. Så, då var vi badklara. Det var så härligt. Ser ni här vattenvisbanan, jacuzzin. Gratis. In the nature. Jätteskönt. Då har vi badat. Jag skulle fånga drönaren med... Alltså det är jack. Ser du mina jack? Ja, jag ser det. Shit. Det är rätt många jack alltså. Ja. Eller inte var så superdjupt. Men fånga inte drönaren i luften. Men det var riktigt skönt att bada. Det hade inte gått utan morfars hjälp med att filma allt. Ja, och var barnvakt så att vi kunde bada tillsammans. Ja. Men det var skönt. Så vidare på nästa äventyr. Då var det dags för lite löpning. Och jag fattar att inte alla är löpintresserade. Men jag tror knappt att det finns något som är så bra för psyket. För att sänka stresshormoner och bara allmänt välmående än löpning. Och jag har aldrig någonsin varit en löpare i mitt liv. Men jag bestämde mig för ett år sedan att nu ska jag satsa på att bli rätt duktig på löpning. Självklart är resultaten bara... vad ska vi säga, en extra grej, utan det handlar helt och hållet om mitt välmående, att må så bra som möjligt. Och löpning, jag tycker det representerar lite livet. Det handlar om att liksom pressa sig och känna den där belöningen när man går bort på den andra sidan av obekvämligheterna. När man gör det man egentligen kanske tycker är jobbigt, gör det till din grej, börja morgonen med det. Det är verkligen recept på lycka, hur mycket,
och hur jobbigt det än känns, så tror jag det är faktiskt är någonting som väldigt alla kan uppskatta. Men hur som helst, nu ska jag ut och köra. Jag har haft en liten skada i foten. Det är lite jobbigt, jag önskar jag kunde springa mer. Men vi kör en liten en runda så får ni hänga med. Okej, 6,7 kilometer, inte det längsta, inte speciellt snabbt, men det var liksom, syftet var att få ut stresshormonerna, bara må bra och känna mig fett nöjd med det här. Jag har en hel del arbete att göra, jag redigerar videos åt olika YouTubers och andra projekt. Så ja, hör av dig om du är sugen eller vill få hjälp att redigera dina videos, by the way. Så, lite stretching på det här och sen tror jag det är dags för Melina faktiskt att röra på kroppen. The next morning. Ny dag, nya möjligheter. Yeah. Här är Osiris sista dag som nollårig. Stor tjej. Ja, fyller du år imorgon? Alltså jag sminkar mig aldrig, men nu känner jag mig lite seg idag så... Ta på lite bronzer så man ser pigg ut och lite ögonbryn så man... Men jag är fett nöjd med mig själv. Jag har slutat använda foundation och lösögonfransar och allt sånt där. Det enda jag har ibland är typ den här spruckna bronzer. Få lite färg och sen typ mina ögonbryn och lite eyeliner och mascara. Browser heter det ju. Browser! Jag ser som Von Tillander, ja. Min kusse. Hur är du taggad nu då? Energy? Energy! Du var en bitch igår, så nu idag är du bra. Igår mådde jag inget bra, jag vet inte vad det var. Så jag... Men jag gjorde allt det där man ska göra för att må bra. Så sen mådde jag ju bättre. Alltså, annars hade du ju gamla Melina legat och tyckt synd om sig själv och bråkat jättemycket med sin hubby. Så jag gjorde andningen, jag gjorde en sån här holovibes meditation med energibollen. Kalldusch såklart, som jag gör varje dag. Sen drog jag och cyklade 2 mil. Jag tyckte ändå jag var snabb liksom. Wow, duktig tjej. Tack. En sjuk grej händer idag. Jag blev faktiskt inbjuden till att vara med i en podcast som heter Skarpt. Där, jag vet inte mer än att vi ska prata om lite fasta och kost. Och det känns sjukt smickrande att bli inbjuden till något sånt här. Det är ju vårt långsiktiga mål är ju egentligen helt att bara inspirera och visa upp hur man kan leva. Och hur man kan leva med fasta, med kost, med på ett enkelt sätt och bli superlycklig. Lät det lite flummigt i det? Men det blir bra. Ja. Oj, vad snygg du var här i det här fina ljuset. Tack. Okej, let's go! Ja, då var vi... Nej, jag skojar. Emil Hans svarar inte på mina DM, så kan ni snälla bara shout him out to... Men nu ska det handla lite vegan ice cream. Så om vi har trick här så kanske jag kommer... Har allt i handen. Mm. Är med? Åh oh, jäklar, oj, det var en bil här också nu. Shit, får du kolla den där minibilen? Den där var söt. Det här är perfekt storlek. Jag ska inte göra reklam nu, jag tycker det här är... Men det här är gjort på överblivna frukter var det, visst var det så? Ja, något sånt, rädda ja. Och sen har vi veganglass. Det här är ju egentligen inte supernyttigt, men... Jag har innehållsförteckning att 5 EM. Och så. Vad gör du? Drar du i kameran? Jag vill leka med den. Den här är superkall också, du kan få leka med båda dem. Okej, okay, let's go to next stop. Då är vi på reprisen. Yes! Äntligen får lite fler människor komma in, så nu är det ingen kö här utanför. Vi får 25 komma in, alltså i typ ett år var det bara 8 pers som fick komma in typ. Gud, jag måste nysa. Det här har vi längtat efter, vi har ju typ inte varit här på alltså, säkert 7-8 månader. Oh, prosit! Tack! Vad är det du letar efter nu? Soporna. Ja, det ligger där borta. Den där gråa. Ja. Spring! Spring! Kaching! Du har ju gått och tjatat om den här snippsaunan nu.
Ja, du med. Du säger att det är content. Nu när inte jag är gravid längre så får man försöka se det positivt i det, att jag kan testa snipsarna. Den är slut. It ain't here. Du är så, vem köpte den där stolen? Vänta, så nu är den borta? Ja. Den är inte här. Kanske i andra. Man kan gå in här bredvid. Kan det finnas här bakom hörnan snipsaunan som vi har väntat? Nej. Nej, någon har köpt den. Ah, ja, alltså, varför köp, vill du att vi ska köpa glass nu med skit? Nej, börja dagen med det. Vi brukar börja med frukt. Och sen så bara... Vi drog ju direkt ut och ens köpa, alltså äta frukost. Så klockan är ju 10 nu liksom. Och vi började med glass och det mår inte bra. Och du har ju börjat med energidryck också. Tur att inte jag dricker. Alltså jag hade fått hjärtklappning. Ja. Det här är undantag. Det här är sånt man gör. Du gör det. Du dricker koffein varje dag. Ja, kaffe. Ja, men energidryck dricker du minst en gång i veckan. Sa du? Du dricker energidryck minst en gång i veckan. Ja, jo, men det gör jag. Men om du ska visa upp allting att vi äter glass, kan du väl vara ärlig med din... Jag är ärlig. Jag sa ju ja. Men kakel till lirre finns. Ödlan ska få kakel i sitt terrarium. Vad är det här? Är det här? Men det här går inte. Men vad är det för något? Det är vad man typ... Aqua, det måste vara en dusch. Duschstol typ, ja. Jag med. Okej, nu så kollar vi efter ugnsform för jag tänkte baka tårta till Osiris kalas imorgon. Och jag vill ha en sån här fast utan teflon. Det här är ju gift. Det här... Men det här är ju inte teflon. Det är ju en sån här sockerkoks. Ja, men det går väl inte till tårtan. Nej. Precis som jag letade efter. Ah. Nu är jag superglad. Shit. Spånar du fram den? Aha. Vad går den för? En 20? 25. 25 spänn. Taget. Mm. Gud. Och så är det okej. Någon till skål här med metall. Ja, ah, vi kan byta ut lite plast i hemmet. Precis. Okej, då ska vi se. Här är ju faktiskt mycket skålar. Det är typ en sån här jag tänkte. Typ en sån eller en sån här porslin. Så man kan typ ha sallad och grejer i eller röra om när man blandar in när man ska baka. 10 spänn. Ska vi ta en? Ska vi ta en? Mm. Ja, vi ska vi ta en korv istället? Nej, jag hämtar en korv. Mm. Den. Du vill ha den här? Ska vi ta båda då? Okej. Okay. Vi behöver skålar. Ja. Bort med plasten. 100 spänn, Microsoft Office 97. Oh my god, det här är grejer alltså. Du bara, är det bra gung i den här? Och ni som undrar så är inte Medina sjuk, hon har bara smörjt in lite fett i ansiktet. Så. Ja, mitt ansikte var så himla torrt. För det glänser lite här i ljuset, okay. Man ändå kan berätta. Hörrni, det här är min jam på högtalaren, ni kanske inte hör. Danny Saucedo. Hur har du läst Mygel i Magadan? Nej, vad är det? Vem? Nu håller vi på att kolla lite kläder åt älsklingen här. Ja. Kolla, den här hade varit jättefin på dig. 10 kronor. Är det så? Mhm. Ja, men jag behöver lite mer plagg som är... Sen hade de där inte varit XL så... Mm. Och att snasen är stor och behöver mycket plats. Alltså. Älskling, kan du snälla testa den här också? Ska jag drippa den här? Ja. Sweet Skeet Boys. Det kommer se ut som en pimp eller? Okej, ja men då kör vi. Sen den här hatten till. Ja. Illa stilen. I love it. Kan inte du snälla köpa den här skjortan? Men var den snygg på riktigt? Den är... Ja, jag tycker du ska ha den. Den är tight ju. Men du ska ju ha lite uppkräft liksom. Ja. Du ska visa lite lurviga bröst. Okej, får se det. Där har du spegel. Ja. Åh, herregud, vad matlig där kommer. Okej, ja, men vi testar den. Nice. Vi köper den. Den kostar en 10, va? Ja, den var ju så sval och skön ut, liksom. Ja. Ha på sig den i sommar. Wow, den har varit skitsnygg. 2 skjortor, 20 spänn. Repris, second hand. Slösa inte på miljön, inte bomull, allting. På riktigt. Mm. Visst, det luktar lite gubbfan, men... Det? Nej, jag skojar bara. Det är inte väl bara. Då ska vi inte ha den. Det är inte så att du köper en gammal läderjacka, de luktar ju. Fittsaunan var borta, den var såld, men vi har ändå gjort lite fynd hittills.
Se om vi kan hitta någon present åt Lille och Siri. Inte så jättesnällt att köpa såna här dockor till sina barn. Så tror de att det är så här tjejer ska se ut liksom. Ja, det är inte många tjejer som ser ut så. Alltså. Det är väl typ fysiskt omöjligt. Ja. Det är lite mycket så här som vanligt leksaker. Det är mycket plast. Mm. Jag har inte hittat någonting bra ännu. Här hittar vi en bra leksak. Metall och trä. Men grejen är att jag tror att gammelfarmor har köpt en sån här till Osiris i present. Så ja, annars hade vi köpt den här 30 spänn. Precis. Men är du säker? Alltså? Nej, inte helt säker. Men annars, varför kan vi inte skaffa den bara? Alltså, kan vi hona två? Ska hona två? Nej, men vi kan, hon kan väl ha en hos typ. Ja, okej, okay, men vi köper den då. Oj. Ja, det är kul. Vill du testa? Wow. Ska vi köpa den också? Det kan vi väl göra. Det är hårplast. Ja. Går det på i så. Men jag tycker det räcker då. Den där. Och den här. Ja. Vi är väl typ klara på repriserna. Mm. Okej. Okay. Dagens fynd. Dagens fynd. En bibel. Jag vill läsa bibeln. Jag tänkte en stor nice bibel att göra det med. En glasskål som sagt. 10 spänn. Den där fina med jordgubb 20 spänn. Den här formen 25 spänn. Bibeln var 50 kronor. En liten bjälla till Osiris med Musse Pig på 15 spänn. Sen har vi den här trägrejen för, ja den kostar väl 30. Den ser helt ny ut. Och sen två skjortor som sagt. The blue one. Jeppard one. Jag hoppar och så landar så kommer jag byta kläder. Oh! Oj jäklar, vad tyckte du älskling? I like it. Ja men då kör vi då. Jävligt. Flamingos och jeppard. I like animals. Vänta, då saknas det bara att du har på dig de här glajorna också. Är det så? The drip in the pee. The drip in the pee, yo. Jag älskar hur bakluckan ser ut nu. Det ser ut så här. Ja men här vill ni läsa bibeln. Kom till vår baklucka. Är det någon som är sugen nu? Då är vi framme i Stora Coop här. Äntligen. Men jag försökte inte prata norrländska om det var det jag tror. Jag har lärt mig, jag kan inte. Det enda jag kan det är jo! Är ni det? Jo, då var vi här idag. Jag vet inte vem det är. Emil Hans just nu. Ja, okej, jag kollar inte på honom. Jaha, det är min idol. Ja, okej. Fast han är inte vegan, han gjorde samarbete med Grandiosa. Ja, men annars är han jävligt cool alltså. Ja, då har vi handlat klart allting förutom lilla... Någon liten födelsedagsljus till oss i natten. Ska pappa ha de här imorgon hos Iris? Wow! Jag skulle vilja ha dig med. Det är såna cykel. Men det här är väl fint att ha en sån här då, på bordet typ, eller? Vi vill ju ändå, det är såna här beslut också som gäller att göra smart med miljömässigt. Ett ljus kan jag tycka. Ja. Och hon kommer inte hon kommer ju faktiskt inte minnas. Nej. Så, älskling. Ja, då är vi färdighandlade. Oj! Oj! Ska jag ta här ner eller? Jag vet inte. Oj. Det var en stor handling på Coop. Mm-hmm. Jag menar nu när man har servat bilen för 20 lax den här månaden så har man inte lust med fler utgifter. Nej. I år. Är det hem nu och baka grejer och så? Apoteket. Ja, Nathalie tips om någon allergimedicin man inte blir trött av. Då testar vi det. Axel och cake och pass. Nu har jag hunnit springa och vi har käkat middag som sagt. Det är 2 minuter kvar till podcasten börjar. Jag är lite nervös. Och behöver bara ta några djupa andetag. Ni vet, inför man är nervös, andas djupt. Så. Lite som dig så har jag hållit på med fasta i, ja, kanske inte 3 år nu. Och gjort det rätt så intensivt. Och jag tror att du är jättemycket inne på rätt spår i den tanken. Och jag tror den här lögnen om att många saker är farliga är just med den anledningen i grund och botten att vi inte ska kopplas upp och få liksom de kanalerna till vårt högre jag eller till en annan intelligens.
Jag skulle säga absolut att jag upplever att jag snabbare kopplas upp och är mer nära den här högre intelligensen när man gör något sånt här. Jag tror ju någonting stort händer rent spirituellt. Du kan se det på så många vis i världen just nu. Du kan se klimatet förändras. Nord- och sydpolen förflyttar sig mycket snabbare än vad man trodde. Maya-folkets liksom tidsräkning gick in i en ny fas 2012. Du har hinduerna som tror på de här yogacyklarna. Att de tror att vi är Kali-yoga nu, som är den mörkaste perioden. Och att vi är någonstans kanske på gång över till Sati-yoga. Så rent om du ser det spirituellt på olika religioner, eller om du ser faktiskt vad som händer i jorden rent liksom magnetpoler förflyttar sig, någonting tror jag händer. Och det är samma, vi hade den högsta, jorden har ju sin egen resonans, liksom frequency. Den högsta uppmätta frequency som jorden haft, det var liksom i december 2019. Och vad hände därefter? Det var grejer det. Supertrevligt. Och som sagt, länk i beskrivningen till denna podcast. Så tack för att du kollade på denna vlogg. Och så syns vi snart igen. Glöm inte, om du gillar det här klippet, tumma upp och prenumerera. Må så gott, ha det bra. Hej då!